Jag har tre stycken döttrar, Andrea, Michaela och Johanna. Jag vill att de ska ha samma förutsättningar som jag har haft att arbeta i styrelser i framtiden. Och den naturligheten har vi inte idag. Och det vill jag ändra på. Jag heter Johan Trové och jag är vd på Västsvenska Handelskammaren. Jag tycker att det är väldigt härligt och väldigt roligt att jobba i en styrelse. Man får inblick i en verksamhet som man kanske inte jobbar i normalt. Och det blir ett väldigt trevligt samtalsklimat när man har en mix mellan män och kvinnor i styrelserummet. Jag heter Maria Roth Petersson och jag är regionchef för SEB i Väst. Det är viktigt att inte underskatta sin egen kompetens och förmåga. Och när man får chansen att gå in i en styrelse, då ska man ta den chansen och våga. Jag heter Annika Ölme och jag är General Manager för Arkam EBM. Styrelselistan är ett initiativ för att skapa mer kompetens i de västsvenska företagen och framförallt öka jämställdheten. Andelen kvinnor är idag alldeles för låg, det är bara 18%. Forskning har visat att lönsamheten ökar i de företag som har en jämställd styrelse. Och varför inte ta vara på den möjligheten? Vi värnar om att västsvenska företag ska bli starkare i framtiden. Mångfald i styrelserummet är viktigt för att spegla samhället i stort. Det är viktigt för ett företag för att nå ut till alla sina kunder och attrahera hela marknaden. Kvinnorna behövs. Det behövs olika perspektiv. Man kommer verkligen in och kan bidra. Jag ser min framtid inom styrelsearbete som någonting som jag har påbörjat nu för några år sedan. Jag sitter idag med ett operativt arbete och arbetar i en styrelse parallellt med det. Och jag tror att jag kan ta ett styrelseuppdrag till i den här kontexten. Det finns ibland tendenser till att kvinnor underskattar sin egen förmåga. Och det måste vi sluta med och våga ta klivet och kliva in i styrelsearbetet.